på dig baken. Hur många sådana skulle jag döda? Ja, man. Stream, jag är redan då. Det startar min stream. Jag är så väl. Jag måste använda hjärnan. Nej. Jag vill inte. Måste byta. Change name. Guardians of the Whites. Aha, det är över. Wow, mannen är så tung, ja, man. Ja, det är nästa värdet här att jag är tung också, eller? Vad heter du, Beautify? Du vet vad heter väl? Är det Auxiliary, eller är det... Auxiliary? Ja, eller är det Classify? Classify ZX. Men att det har gått live, vänta. Om jag i min går det inte att jag sätter upp egen hur vad kallas det? Hur den ska vara eller fan det eller vad det så. Har Emil och mig fake uppe? Oj, shit. What the fuck? Så. Stängde jag ljudet på YouTube? Det gjorde jag. Är du inne, Halla? Jag kunde gått och kolla att jag kunde farma att... eller kolla att jag fått vapen till mig. Alltså jag skiter vapen, det är hela spelet som stund med tanke på jag och Kevin. Spels, kan jag inte få det? Måste du gå och hämta själv? Ja. Det är det jag menar, du sa var bla. Min Grey Firebolt tar till 20 dem. Det är när jag ska fixa Adams. Vänta, hur mycket hade jag stött? Ah, det är för att jag inte har lärt upp min Pyromancy hand, så att den tar så lite. Jag kan gå och visa vad det är först och säga dig. Du kan få din första magi. Jo. Dude, vi är inte ens kommit till Lord Renan. I am back in game och jag är livestreamer nu så om du kan kolla dig. Jag kan kolla. Classify. Med XF. X, ja. ZX som är okej. Ja. Va? ZX? Ja, Classify och ZX. Fake, ser du min gubbe mycket anta? Wow.
I am getting re... Är det du som har sån lila gubbe skeleton på? Va? Game score classify ZX. Ja, det är jag. Okej. Du står för title på livestreamen playing with playing Dark Souls Remastered with och sen Nightbreaker och sen något annat. Jag ska kolla live nu så har video. Jag kollar nu. Audio är jättekonstig för dig. Kom bara ett öra. Ett öra, det är... Ja, livestreamet innan har det varit så. Jag har ljudkortstånd för dig. Det är något fel för. Det är något fel med ljud. Vadå? Du ramlade ut och dog. Ja. Jag kan ta det här borta innan du dykt. Ja, det hörs och vänster öra va? Och det börjar attackera innan jag kan fucking kolla vad det är för något. Får gå tillbaka till bonfiren och kolla. Jag har pausat 30 timmar tillbaka igen. Yes. Här är med din första. Du vet, jag håller på den. Here's your first. Well. Ooh, they're not working. Oh, they got four. Ja, han är en tillräcklig lilla oss. Oh, jag kan käka. Ha, fucker. Ja, så har jag dottat mig själv. Dopid med han. Nu, då. Get the fuck out of my face, bitch. I livestream in, so it's bug of 2, so say till om you're a different one, so. Yeah, call it, man. It's bug of 2. Yeah, they're good one. Yeah, level 114. Oh, mitt öra. Var det du som sa det nu? Sövän. Är du inne eller? Ja, streamar nu. Never mind. Man har mig också. I min stream. Fred. Floating. Han ser jättefakt. Jaså? Alltså, riktigt dåligt. Jag har en åt han dör. Tyckte inte han menar.
Owen. Jeg skulle vise deg hva den første var. Mirko. Vent litt, faktisk på... Ja, for jeg använder... Vad kallas det? Jag använder... Shadow Place. Är du tillbaka? Ja. Ja. Jag använder Shadow Place som du också, så borde nog gå likadant. Sätt in oss här. Tyst. Tack, mannen. Vad är det, Tobias? I'm here. Kan ni så stäng gärna av mig på ett skärp och sånt. Ha? Huh? Stäng gärna, eller ta gärna bort min röst. Så. Jag streamar ni åt er röst, jag tror inte. Nej, kolla det. Eller de kan streama bara för på Discord. I så fall. Men jag själv är stream, jag själv är bara min mic. Kajta. Eller är det? Det är hans pis på min tröja. Ser du min buffé? Nej, jag kan ha inte två skärm. Va? Jag fixar en säng. Fredrik, där ser man. Det är jag som tar bort en slinga och... Nej, jag tror du tar det som är ett break. Yes. Nightbreak X. Jag kan kolla båda här, tror jag. Jag ska bara visa första location för första mjuka. Det var det jag tänkte visa. Kan ni vara tysta nu här i micken om jag ska kolla era spring? Det också. Man hör mig din. Det är bara för disco. Oh my god. Så klart det kommer fuskare och döda mig. Så fucking pussy. Cunt came and killed you. Jag vet vilket svärd han har. Sån där svärd som glittrar och sånt. Jag vet fan vad det är. What the fuck? Han hade jag ganska mycket liv där uppe och han... Nu är det slumma bara typ två gånger så hade nästan redan mitt liv gått lite, men... Fredrik, du streamar. Ja, jag sa att jag stängde av en sling och ska kolla vad det är för med ljudet. Sätt in, jag ska visa vad den är sen.
Nej, jag ska bara ställa in addons så att de vet vilka jag ska ha och sånt sen. Är jag väl för dem. Ett träd kan stoppa mig att attackera. Jag ska 10 människor börja attackera mig nu, eller vad händer? Är du nere där vid skogen? Ja, det fucking kommer typ 10 såna fucking gubbar. Ja, jag åker nu där med fucking magic spell för fucking 5 millimeter bort. Då är det så. Det är där skogen riktigt bra när du kör PP. Dumb geese. Tobias. Ja. Kan du kolla min YouTube nu så? Jag kan inte kolla själv för kolla jag så blir sån. Att den rewindar. Rewind 2019. Yes, jag tittar på den. Looking at it. Det funkar bra. Super. Wow, that lag då. Gå igenom addons. Wow, skulle vara gay. What the fuck? Let's do this. Mannen, de är fan 10 bort från mig, så kan jag veta att jag är där, men... I kill myself! Yes. Amen. Yes. I kill myself, no, if you're Monty. Dude, jag flyr 99 fucking humanities. Tobias, cleric, de ska väl ha en sån talisman och så en hands, va? De kan ha varm middag, two handed och sådana. Vad är detta då? Om du bygger en gubbe som du. För du kan bygga en gubbe typ mjuk och bygga med two hands. Alltså vänta, innan jag glömmer bort. Jag får prata klart. Blackbow of Paris. Man ska vara en talisman och så en hands. Du kan ha det också. Ja, men jag vill inte ha full alls. Finns det någon bra sån enhands? Typ? Det är jag på mig. Det är nu i början. Det är jag på mig. Och Dragon Sword som fejkade. Du skjuter svansen på draken. Med pil. På Discord. Glitchar din gubbe sen. Så du vet. Eller din gubbe glitchar sig på Discord. Din World of Warcraft gubbe. Där också. Epilepsi 5 gånger. Ge mig 2000 souls. One hand. Långsvård är rätt så bra. Nu måste fram och skelett en sekund inte döda hela tiden. Om inte jag kan droppa till. Fej, kan du ta upp ett droppat vapen? Fej, vad var det du tog? Var det ett life 5 plus vapen du tog upp? När jag droppade ett vapen. Var life 5? Au. Han där kan ta så mycket, men mig... Vi bara kan inte lie. Så kommer en annan kille som är en thief. Vad är det för något? Jag kan inte vara så snabb, men my rave. Dö. Die, trash. Please. Trash cans. Can trash. Så... Gör mig 3 slag på mig så dör jag. Klara inte istället dig. Det här stället är bäst stället för farmas. Där är effekt. Du kan bara lura ner människor för kan inte... Du springer fram till de supergubbarna och står där framme. Bara du springer tillbaka i trappan. Stopp kanten i trappan. Get super potential, die.
Getsuge. Tynch! Åh! Varför kommer det ett träd som attackerar mig nu, man? Den är bra. Där flaggar han upp luften. Så vet jag att jag står upp igen. Åh, oh my god. Yeah, go back my shit. Jag ska inte utskicka han till eldsen. Fire. Or... Deadfire, not normal fire, deadfire, chaos fire. Utsch katana. Nah, don't try to kill me. Die, mortal. Die, mortal. You're a mortal kind of trash. Go back from where you came from, mortal. Ultimate trash. Ultimate trash. Det har inte jag password på så inte människor kan komma in och attackera man. Dock attackera ändå. Eller om man inte har region på local. Jo, local är... start och line. Shouldn't I able to do this or what the fuck? Improved this or recount. Sell your kill. Tell us. Tell me when I went. Tomcatters. Rears of making. Yeah, okay. Weak horse. Fuck off. Well, quest tracker. Yeah, I can. Okay, so advance. You still must have great sky forces. Jag glömde bara hitta en, what the fuck. Här blir så att vänta. Det får bli så. Ja, det gick inte du. Ta bort. Man får ta bort. Ta bort. The dead shall rise once again. Du vet, rekorda allting nu. Okej, jag har det. Det står på YouTube. Jag ser den för fan live nu. Men du ska ha min skärm uppe, det är som en. Jag har min skärm uppe. Är din skärm uppe? Då står live där. Det är gött, eller va? Jag ska ut och ta min mus strax. Är det ett gifle?
En duschock. Vad gör du för dig? Möter buss? Nej, jag håller bara på och kollar runt och dör lite gubbar nere. Nej, jag såg gubbarna som döda personer. Eller de där efterna med thief-gubbarna och så finns han där jävla Wanderer eller vad det kallas och så finns det en med mig, en sån mace-vapen och det. Jag kan... Jag kan visa en farming medan jag väntar på en, vi väntar på en. Vad fan har inte trött mig inte? Vad fan är det? Måste jag vad fan den är. Den kan jag dock kalla det. Allting är som du ska ta. Sen ska ni ha mer XP så ni hittar silver catering. En fan här. Alltså så stor bara den är. Jag kan lite mindre. Lite mindre då. Sorry for eating like crazy. Kan du kolla min? Jag ska bara göra ett fake. Jag ska bara gå fram hit här borta och skit i. Ja, jag tycker jag var bort. Trött bara. Men... Easy better för mig. Vad fan var det med jag ska göra? Men... enhanced bait frames. Så nu kan jag kolla. Ska jag kolla nu då eller? Ja, om jag streamar eller inte. Ja, det streamar för fan. Tror jag. Det står där. Jag tittar på min video nu. Yes, det streamar. Får jag titta upp mig? Gå in och kolla. Det streamar. Jag tittar på precis. Fäk. Jag ska visa dig snabbt. What? Varför hittar jag inte det? Där är det. Där har vi det lilla. Fake, hallå? Yeah. Jag kollar upp min bild nu, så jag ska visa dig farming. Jag håller på... Jag kan inte gå ut och kolla, jag håller på med något snabbt. Dö! Håll upp, håll... Nej, dö. Bar sit, bar height, bar spacing. Kan man inte göra dem större? Font size. Ah, goodness. 15 veckor. Så. Okej. Okay. Nu har vi... Sen har vi... Varför så? What the fuck är den gröna?
Jaha, okej, okay, det är stört en stream. Är det bra att visa sin hotmail? Kanske inte. Du kanske inte tar bort det. Den hela videon kanske är. Du bara trycker och redigera video. Jag stoppar nu här. Stämmer inte. Gå in i min egen. Ja, visa min hopp med flera gånger, men jag. Ja, fast jag vill inte. Fake. Kan du titta nu? Titta nu. Tror inte det. Nu då. Alltså, det jag ska visa ta 10 sekunder, så. Då tar jag bort en video. Studio, sen går du in till video, sen trycker du där någonstans och raderar video. Oh, fan, ja. Är det en videos? Games. Va? Du sa detta, du sa din kanal eller YouTube? Det hade gått till en kanal, sen till YouTube Studio, sen ska det vara videos där någonstans, står det video, sen trycker du någonstans där på den videon du var på sist, streamen sist. Det står senaste video. Och så senaste stream, sen så står det där, ja. Strömningar eller något sånt shit. Jag ska inkära till er nu, du kan nu hjälpa mig för jag ändå slutar. Vad gör jag sen? Vänta, jag ska stå in. Du går till video. 3D. Sen ska det vara live. Och ska den komma högst upp här. Den. Och så trycker du längst bort där, tror jag. What the andra? Ja, det är sådana skäl för 100 år sedan. Är det som jag inte har laddat upp, eller? Jo, alla livestreamen är uppe. Det är som vi gjorde för 100 år sedan. PS4, hallå. Det var 4 år sedan. Hur tar jag bort? Du trycker på en pil där. Du trycker på alla. Så. Va? Kan du titta nu då, Fake? Vilken del av den tog du fått när jag var kvar? Va? Nej. Det försvinner när du föder. Men ta den tog du fått, så kan jag äta lite av den först, så får du det som är av. Nej. Jo. Vad är Rick? Kan du titta nu? Ligger han utan... Jo. Kan du titta nu? Ja, men jag vill önska att täcka och sånt. Sätt in och titta så kan jag... Yes. Titta du? Vänta. Alltså, bara stänga av spelet, gå och lägga ner. Så, jag tittar nu. Just, kolla nu. Så gå ut här. Ah, det är lite fyrkant suddigt, men jag tror jag kan se. Vänta, 10 sekunder. Yes. Men knull. Nej, så ser man inte. Ja. Nu måste lägga ner emails. Så. Nu då. Wow. Mm-hmm. Är det bättre nu? Ja. Oh. Lägg. Kolla. Så gör du så här, kolla. Gå här. Så.
kan vi stabba han där i ryggen. Om du inte är snabb. Så jag skulle backa. Måste bara ställa i sakerna. Så mycket extra för? Som jag saknar Caesar. Som jag saknar Caesar, det var bra. Jag kollar själv. Ser ni på min skärm nu? Ja. Jag ska kolla vad jag håller på. Kolla nu, kolla denna. Där kör jag tvärmet med den andra. Så bara strål till bonfiren. Nu. Och sätta dig så. Så gör du likadant igen om här till. Oh my god. Jag har sett Cisco hela vårt liv. Det är gej. Kan du sätta in den? Ja, Disco är uppe på ena skärm. Ja, kolla nu. Learn to play in Kiss Beach. Han var ju bakom. Så du den? Så gör du bara så över hela tiden, om och med tiden. Det är 12 000 XP per sån här. De dör, alla dör sig själv. Yes. Går jag redan 30 000? 40 000 är snarare. Bara jag 2 gånger. Japp. Yep. Sen får du denna catering, silver ring. Sen får du typ nästan dubbel, får du 17 000 och sånt per gång du gör det. Där finns ett bättre ställe du måste klara till senare. Så det där som sådana gubbar i mitten som ring, så bara gå... Bara gå in så... där alla i mitten, så får du typ så 36 000 XP och sånt. Yep. Så jag ska gå gammalt nu. Nu är det Rainbow Six och sånt istället. Folk spelar fortfarande syska. Ja. Jag tycker det är boring. Du ja, får du kassa. Nä. glitch.hb glitch.com. Det är något speciellt med Counter-Strike. Jag tycker AVR var bäst. Det hade jag över 600 timmar på 3 profil. Speciellt det av jag där vi köpte för över flera tusen kronor gear och vapen. Det handlar för nästan 4 000 varje månad. Den profilen var OP. Oh, World of Warcraft. Okay. Boring.
Det är bara roligt att vara med sen från första början och vet allting i det. Kolla. Easy. Ja, let's shot Rainbow Six nu om alla vill köra, till exempel. Annars. Ja, för hela syskåret så du har en sån här... Jag kan lägga bombo i väggen och C4 i taket och satellit och skjuter i pannbenet och sånt. Alltså det är bara typ, du har dina vapen. Så. Nu har de sånt i syskåret, det kan vara kläster och sånt shit. Nej. Yeah. Nej. Ja, jag sa det själv häromdagen. Nej, jag tittade på Valorant. Nej, jag tittade på YouTube häromdagen när en spelade Cisco. Så svarade han... Valorant är trash. Och Valorant, samma sak, Valorant är så enemy och Cisco är så vanlig. Men Cisco har aldrig haft klass. De har det nu. Nej. Fråga Fejsjö. De har inte. Eller fick jag klasser i Cisco? Nej. Fake. Vad är det? Där finns skins, du vet. Som är namngivna i klasser, men där finns inte speciella klasser. Frederick. Hallå, fake. Jag snackar med dig. Hallå. Ja, jag råkar mute med mick. Ja, löjda klasser i Cisco. Vad sa du? Eller är jag typ klasser i Cisco som är det nu? Vad klasser? Man kan välja sådana klasser som kanske inte är vanliga, men i sån mode du kan köra nu. Ska välja sådana klasser som shit. Om det är för... Det enda spelet som jag vet som har kommit ut nu som är gratis eller som är typ så som du pratar om är Valorant, men okej. Nå. Verkligen inte. Jag ser skillnad på Valorant och Cisco. Men Fredrik, för klasser. Ja, så... Olika klasser finns det väl inte i Cisco? Det finns bara skinsen. Det finns inga sådana olika klasserna, tror jag inte. Det står på den sida med shows this play this classes nu. Så. Det är skinsen, ja. Nej. Jag ser det själv. Men i alla fall jag spelar vad som helst länge jag inte bryr som... Jag är inte vad fake, så. Fredrik, vad kör du? Jag är fortfarande i... Eller jag är... Har inte gått ut då också sen. Så, nu vet man kör. Ja, för jag vet inte vad vi kör. Och vi kör då också, så inte. Mina ögon gör runt, dock. Jag vet inte. Vad är man? Nej, jag vill köra mig kvittar och köra Doxos häst, men... Så vi kan bli färdiga med det, men... Är inte folk så sugen på det, ska vi köra Rainbow Six istället? Rainbow. Knull.sk.
I want infinite pockets in my pockets in my pockets. Var är du någonstans, Fack? Jag är fortfarande bara vid... Jag tittar bara vid klank på en förlösning. Vid skogen? Ja, vid den där skogen. Varför farmar du inte? Jag ska göra det snart. Jag bara kollar på något snabbt så länge. Hänt på. Nej. Varför går du? Jag sagt till enemy. Nej, inte sånt. Sagt till the how to glitch Dark Souls. No. Det är säkert how to slice and dice in Dark Souls. Jag tittar på Arkon, jag ska bara kolla. Ja, den är raderad nu, så jag ska bara fixa det sista. Och hur gör man det? Ja, just det. Så. Oh, men har jag fixat den nere? Nu vill jag fixa. Weaklings, stay away. Vad heter det? Improved. Jag har tagit bort den nu bara för att skoja. Kanske. Fuck you. Vad är det jag blir? Double kill. Triple kill. Quadra kill. Voilà. Kill, kill, Bing, bing, bing. Stiletto. Let's do this. Vad är det som inte går bort? Det är bättre att få till. You're dead meat, man. Good boy, good boy. You're dead meat pie. You fat boy. No. Tell him. Seen it all. Seen it all good. That was very cool. Det här var kul att ta tvång av motherfucking gig. Är fake skubbe jag ser framför mig? What the fuck? Nej, jag tror jag sitter i bandfinden så jag tror inte att se mig. What? Det är bara detta sista kvar. Raid frames, skit i det, fixa mat. Jag kan logga in här och springa. Vad har du, Molly? Fråga henne om jag om hon tror att om jag kommer följa med. Va? Ja.
Weekly. Fråga henne man. Men oh my god! Fråga dig och så till dig bro! Fråga dig och så. Så jag ska ju bara fråga. Damn monkey. Om man inte frisk när man går igenom ett tält så ska till ett sjukhus. Vad sa han? Så nu har jag bara detta kvar. Ni ser att min skrivning är fjärna. Nej, jag tar fejken. Han tar på sig själv och tittar på en bild på dig. Wow. What the fuck? I'm telling you, man. I know. Ja, jag vill bli attackad här ute, men jag blir attackad. Bra. Okej, så. Så gör vi. Är det remaster vi kör, va? Eller vilket? Mm. Mike, vet du egentligen vilket det har om vi kör? Nej, men jag undrar vilket är det vi kör. Eller vi är med. Det är det vi är inne i alla fall. Vad gör han då? Om Fredrik var möta mig. Who the fuck are you to attack me, boy? What the fuck? My mask being torn. Mm.
Right. Data. Wait. Bow before my blade, mortal. Ew. Thank you. All things dies. Warcraft 3 ska alla haft nu, inte det nya, det gamla, och så har vi kört Onich i det, och jag räckte allihopa. Kört en Dragon Ball. Eller fake. Fake. Vad är det? Vad är det? Den Dragon Ball i Warcraft 3, den man var med den där som de gör alla attackerna och sånt i. Fredrik, are you alive? Invasion cancel. Fredrik, är du där? I'm talking to you. Har du lagt dig någonting eller? No comment. Fredrik. Säkert lagt sig bara för. Precis när vi kör allting.
Han kan bara pisa. Han var inne upp till ett typ 10 sekunder. Vet du, jag kan sova. Det är egentligen jag ska sova ut i soffan. Dude. Jag har fan inte sovit någonting på 3 dagar. Så jag sa att det är ångest. Det är därför jag inte kan sova. I don't think so. Ja, det kan det vara. Jag har panikångest och ångest och sånt nu. Det kan inte vara. Har du, är det dum i huvudet, man? Jag har sagt till att få fem år. Ja, morgon. Nej. Cash. Jag jobbar när jag sovit i 40 minuter. Jag menar vi sann. För att det var dig som fick den. Jag ringer och ser om han svarar. Jag kan sova för att du snackar som en gnut. Eller så är det ekot från din egen snack. Annars får vi väl köra, jag vet inte. Då ska du renovera sånt imorgon också. Jag ska renovera imorgon så jag kommer inte kunna spela så. Välkommen till Telenor Röstbyn. Det betyder att vi ska spela i... Ja. Vad är det många? Ja, det är helt just inte där, för jag tänkte vi kom upp lite längre. Sa det, jag ska fråga till er. Jag bara tyckte hunden var söt till dig. Ja. Jag tyckte det var så små. Den var kanske full. Dagar där, man. Vad sa du? När jag lekte med Aston så var den gullig. Ja, alltså den är söt så. Men det är ingen ja, du vet att sådana små djur. Jo, katter kan vara så små. Men... Ja, med hundar och sånt. Han ska jag själv få någonting. Ja, hundar ska vara lite stor. Det ska vara små. Man ska leka med dem. Råkar du toucha en hund för hårt så kommer den dö för en gång. Så sa jag också. Det går svaga att sätta sig på hunden. Den är så liten att man tänker man bara kanske bara gå upp toaletten på natten och så ser man inte så kan man trampa på den. Kan du försöka få tag på den? Jag har ringt den 2-3 gånger nu. Jag är i princip färdig nu. Jag ringde han 2-3 gånger. Om inte han sitter och pratar med Jessica då, men något, jag vet inte. Så då var det. Om han är trött redan så... Ja, men då säkert någon tappen. Jag kan fråga Råga om man ska till mobil eller något sånt imorgon så kan han kanske hämta en kudde. Eller att IKEA var snack mobil. Jag menar mobil. Jag menar mobil. Gay boy, bubba boy, gay. Fredrik, why are you not answering us? You're kind of gay. He's taking the flip up. Han är party today. So. Du kan vara bort det. Fredrik, är du där så svara nu eller snart? Det. Nästa gång om man nu lagt sig så får han skriva det att han är trött att glissa för så vi sitter här och väntar på en het jona. Han kan faktiskt smissa mig och pallar inte spela skittrött.
En liten penis åt den. Typ. Jag ska kolla vad en hårddisk, om jag får pengar nästa månad, ska jag kolla. Och en billig hårddisk kostar en SSD som typ 400 eller sånt, ska jag kanske... Så har jag kanske Call of Duty på den. Ja, i så fall. Mm. Så jag får nästan en vanlig hårddisk som är snabb. Ja, alltså jag spelar på mina såna hårddiskar. Så alltså den 16 terabyte hårddisken ska vi ha. Så jävla farligt är det inte. Men... Om det är lönt att ha 16 terabyte hårddisk. Ja, precis, det kommer finnas på 10. Då klär jag alla enemy, hela fucking enemies, den där sidan. Ja, svara. Balls, hey, can you answer my balls? Alltså jag är typ färdig nu. Jag ringer han igen. Får jag ringa Jessica och fråga om han så? Är Jessica hos mamma igen? Har inget liv? Typ. Det också. Vad som kommer. Va? Eller vad du? Då har nu jag sagt så till den. Nu är jag färdig. Nu ska jag till, ska jag göra för Eka och se till henne att vi väntar på den. Ska jag. Mina öron. Hej, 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 hej. Ja, jag
Spela. Jag är sugen på Super Mario World 3, faktiskt. Det är Super Mario Bros 3. Vi satt och spela Super Mario World innan, sa vi. Det är dock så kan man klara Super Mario World 3 på typ ungefär 15 minuter. Och det är inte ens try hard eller speedrunning eller något. Vänta, Dark Souls. Va? Dark Souls mest. Om Frekens kommer. Får jag en med färdlön in i dags och allting om du är här? Mm. Vad har du gjort hela tiden? Vad heter du? Nej. Breaker EX. Vad har du gjort hela tiden? Titta på några killar? EX. Eller EX stort. Och Fredrik heter... Classify. Vad heter han? Vad heter du för? Classify X är X. Nej, Z och X. Z och X är stora. Z och X går stort. Yes. Det låter som du söker någonting. Jag går live. Så. Kan någon av er kolla? Look. Stänger man av konsolen upp på Shift 2. Okay. Ja, jag ska ändra upplösning på detta så jag ska inte... Vad fan, jag har kontroll. Invasion cancer, vi får ändå använda pass om vi ska köra. Är det så hög level? Nej, fake 80. What the fuck, Fredrik? Why, man? Ska vi börja om gubbar istället eller ska vi samla utan... Utan password, eller? Ja, för du vet, det är typ över 16 timmar. Minst 4 timmar. Och, jag räknar rätt. Du förlorar typ 50% HP. Nej, alltså HP, det förlorar jag inte. Jag förlorar bara damage och sånt. Alltså, min damage går ner till en lowest i spelaren. Så om du har gjort den här farmingen här typ några gånger och lärt upp dig, så... Så jag visar fake innan man gör det. Så. Fusk. Anti-aliasing, vad ska det vara? Ja, tempo nu. Temporal. Motion blur. Off. Better field on ambient occlusion. Den ska logga. Hi, this. Fake, du screenshot. Så vi kan se vad vi alla ens då. Vad tycker du, Tres? Jag har ny gubbe eller? Ny gubbe klarar ni första bussen. Jag tänker att köra continuous så snabbt vi är färdiga med detta spelet. Ju snabbare kan vi köra Dark Souls 2 och 3 istället. Alltså vi kan köra detta igen senare. Vi kan ju köra om detta igen senare. Liksom. Efter vi är klar 2 och 3. Om... Okej, okay, hur får jag sådana souls nu så jag kan... Jag vet inte var du är någonstans. Ja, idag är det vanligt. Jag vill faktiskt streama, inte streama, men starta på Discord stream så jag kan se var han är någonstans så vi alla vet var vi är. Jag sa innan nu var jag var. Ja, men du kan ju göra den då. Så vi alla kan chatta samman så vi kan fucking... Död alltid. Jag satte 1, 2, 3, 4, 5 person. Ska jag sätta dig nu eller? Annars ska jag smuna. Jag ska droppa humanity till. Vad sa du? Network.
Global 1-3-4-5, start and line restricted on. Yes. Men jag är inte gömd. Nej, men jag kan smuna er om, fast ni inte är gömd. Ja, det är bara att spelarna som ska smunas behöver gömma. White Soaps då, va? Var är du någonstans? Ser du vad jag sett dem? Ja, där har vi bonfire typ. Yes. Fake, du kan sätta ner dig inte vid bonfire. Yeah. Streamas, så jag kan fucking se er allihopa. Jag ser ingenting, man. Full screen. Hi. Nej. Hur gör så alla blir lika stora på streamen nu? Faktiskt. Tycker jag. Jag ser Emil i alla fall. Eller är det Fredrik som är den ena eller det maskin? Kan ni ensamma om mig när jag inte är gym? Ja, jag ska kunna samla när jag är inte gym. Du ser vad jag står, jag är precis framför den andra dörren. Wow. Typ där du är. Ha. Ha, kolla. Ha. Jag kan inte se som. Har vi repressor nu, vet jag skulle. Oj. 1-3-4-5, global. Ja, håll kvar den. Okej, local tar jag. Start online, restricted. Yes, nu har jag samma. Blev det samma under, sa du? Så, jag sätter ner dig igen. Precis framför dörren. Precis framför dörren. Yes, gör du samma för dig. Sätta ett bonfire, Tobias, så upp igen. Nej, det ska, allting ska på local, unrestored. Är jag human, ass? Är det? Nej, restricted, för det. Jag vet. Local, restricted. 1-3-4-5. Och nu har inte Emil hämtat sin... Och ranking restriction off, väl? Ja, level 30 och sånt. Ja. Åh, jag dog, what the fuck? Jag har inte fuskat där. Miss med dog. Jag dog. Whatever. What the fuck happened? What happened? Jag var inte human igen då. Nu blev liv litet igen, nu förflår jag glitchet, så tack Sven. Varför kan inte jag se er någonstans? Har bägge ni tossat ner sammen? Mm. Du är så fake. Nej, jag som håller på att... Det är Loco 1-2-3-4-5, start online, restricted och sen ranking restriction är on and off, jag heter. Yes. En på off, den där ranking restriction. Nej, den är on. Och var kom Emil satt upp min bil? Jag ser Emils vid dörren där borta. Eller på dörren, eller lite utanför dörren. Jag ser inte hans. Lull. Ja, in the past hade gång också. Ja, det har jag också. What the fuck? Sitt ner, din sex igen, din kom upp. Jag lägger en typ... kanske... här. Jag kan inte save långt en gång. Jag rör den typ... det är sånt där vid dörren, men lite med bak. Yes. Där vid någon av de där... typ med sån... de där message-sakerna. Typ med sån där. Yes. Emil, du? Ramla av och dör själv. Du, det är så dålig grafik. Man ser inte var man springer.
Jag sätter ner den jävla grejskiten. Okej, okay, alltså munnen är ändå kvillig. Bara fucking shit också, så. Du har gjort allt detta helt inne. Jag sätter den vid trädet då. Jag har min andra profil jag kan köpa annars. Men... jag vet inte ens vad jag är på den profil. Jag ser att ens fakes kom upp. Lol. What the fuck is going on? I'm not even banned, so what the fuck is going on? Oh, jag går in och spetar. Va? Jag blir bannad? What? Ja, yeah, kul att spela ett spel med. Jag har inte ens cheatat. Jag har Frex, sett mig hela tiden, jag har inte cheatat. Jo, det gör, jag har du inte, annars blir man inte bannad. Jo. För att de är cunts. För jag måste delete min simning. Annars är jag bannad forever. Då måste jag antingen göra om, eller för jag lade in på en annan.